ledarstilen skulle jag säga att han är, man har ju fått två öron och en mun. Demografin alltså, du tänker, hur menar du? Jag passar på hon frågorna så passar jag över till Gunilla att hon kommer på arbete för att hon är med på fältet. Jag tycker ju väldigt mycket om att vi har fått äntligen en heltidsanställd kultursekreterare i kommunen. Hon var ju på 8% före och hade väldigt mycket hand om fotboll och ishockey och sådana saker. Men Malena, hon är coming man, om man säger som så. Mona är rejäl på ett sätt. Lite geito, som ju Trio med Bomba sa, att lära gamla hundar sitta. Det är svårt, det ska du se. Om du vill ha mig får du ta mig som jag är. Sjungde och det här och morri. Ett gott råd till en aspirerande kommundirektör, som säger till att du har vägarna asfalterat före du börjar. Jag brukar tänka god service på det viset att man ska inte hanna med en 3 kilometer till närmast mjölkliter. Vi planerar en ungdomsfestival, ja. Malena har gjort ett jättefint jobb. Hon är helt fantastisk. Det här blir nog mumma, det alltså, jag tar med det här i regionala möten. Jag tycker ju att det här med vegetarianen har gått helt enkelt lite onödigt långt. Det blir en vegetarisk månad så tillvida att vi serverar mejsallad i skolorna. Vi ska vara lika öppensinna ifall vi kommer att nu ska vi ha en godismånad. Nu ska vi ha en köttetarmånad. Nu förbjuder vi spannmål i skolan. Alltså, var ska vi dra hand i gräns? Vi frångår inte fullständigt köttalternativ. Jag tyckte att det var lite väl drastiskt. Vi tog ett konsensusbeslut på att vegetariska veckan blir inte helt köttfri. Ledande tjänsteman skulle kunna ha ett tjänstefordon. Det var man gjorde egentligen en höna av en fjäder. Jag visste inte om de problem som man hade förr och de här personliga problemen han hade som gjorde att han lämnade en hel skolklass. Alena, hon har drive kan man säga. Det skickar nog förbannat saft och fakturor och det är ju det som jag har baserat sig på, att de fakturerar fel. Det var nog en förbannat trevlig race och det måste jag nog säga. De bjöd slät och Malena kom med mig på de rejsen och vi hade nog en riktigt jävla trevlig dag och trevlig veckoslut i Madrid.